Stjernberg. Det är flera Melodifestivalframgångar och så har du skrivit väldigt mycket musik åt andra. Ja. Och nu så har du skrivit lite åt dig själv också. Absolut. Tillsammans, du är aktuell med en duett med Jill Johnson och sen så ett nytt samarbete i konstellationen O Frank. Och det ska vi förstås prata mer om. Jag vet inte om du såg den här öppningsförsöket. Jag satt här bak och gavade och skrek. Kan inte jag få köra också? Ja, men du kan få göra det sen. Men vi kör det off-cam, som vi säger nu. Nej, alltså, det ser livsfarligt ut. Ja, men du ser, jag är... fick glasskärv i ögat, så du sa. Ah, inga glasskärv i ögat. Jag väntar lite, skandal TV4. Det blir bra. Det är lite stänk här. Men det är fredag. Precis, det här kan du ju gå hem och testa i helgen helt enkelt. Har du någonting att syssla med då? Exakt. Men du, nu ska vi göra en liten tidsresa genom din karriär. Spännande. Tillsammans med Henrik som också... Nej, du klarade dig. Inga fläckar på din tröja. Nej, men jag står här. Jag är extremt ölkladdig. Alltså, kan vi få en bild bara på bordet hur det ser ut? Nu håller vi på att städa upp här, men... ja, vilka utmaningar vi har... Så är det. Över till Robin Stjernberg helt enkelt. Exakt. Vi får ta och andas ut. Och då ska vi gå från den här extremt världsvana stjärnan som vi alla känner till den här lilla gulliga stjärnan med en stor gitarr i famnen. Och det är ju förstås då en ung upplaga av Robin Stjernberg från Hässleholm som tidigt fick upp det här intresset för artisteriet. Började faktiskt så småningom också att beta av en mängd olika talangjakter. Vi ska ta några exempel. Oj. 2006, oj säger du, då var Robin 15 år och var med och tävlade i Kvällspostens talangjakt som hette Sommarchansen. Och han vann. Nu får ni notera den här blonda kalufsen och det gulliga, härliga leendet. Och det här ledde sen till pojkbandet What's Up. Känner igen den här killen, eller hur? Det är Erik Saade som var en av gruppmedlemmarna där. Och efter det här så bestämde sig Robin för att gå solo och söka till den stora talangjacken Idol. Och självklart måste vi nu se hur det såg ut när 20-årige Robin klev in till juryn för allra första gången. Och det handlar om våren 2011. Seeing is deceiving, dreaming is believing. It's okay not to be okay. 'Cause sometimes it's hard to follow your heart. Tears don't mean you're losing, everybody's losing. Just be true to who you are. Klart ja. Jag säger självklart ja. Ja. Utan den minsta tvekan, ja. Tack så jättemycket. Extremt många ja blev det där och Idoljuryn, de bara jublade. Och snart kommer jag att bli Robin Stjernberg med hela svenska folket. För han tog sig hela vägen till finalen och hamnade på andra plats efter den här tjejen, Amanda Fondell. Och det blev en mycket, mycket jämn tittaromröstning. Men när Robin sen ställde upp i Melodifestivalen 2 år senare, då fick han sin revansch och tog hem hela tävlingen och blev Sveriges Eurovision-bidrag i Malmö det året. Vilket jubel! Och här ser vi Robin och Robin som har kampat ihop. För 2017 då var det dags att åka till Eurovisionfestivalen igen, men då som låtskrivare. Och det handlar förstås om Robin Bengtssons rullbandshit I Can't Go On. Titta den här tjejen då. Dessutom jobbar han ju tillsammans med Jill Johnson. Och tillsammans så släppte de nyligen duetten Miles of Blue som de framförde på UNICEF-galan. Och nu ska vi ta och lyssna och njuta. Mycket vackert. Och inte bara det, nu har han också aktuell med det nya projektet O Frank som faktiskt släppte sin första singel i förra veckan. Och jag hoppas att vi ska få ett smakprov på den lite senare, Anna. Ja, tack så mycket för det, Henrik. Hur var det att vandra? Vilken fin prestation. Jag tänkte mycket på så här små grejer som jag inte tänkt på innan. Jag har inte sett de här klippen på... Alltså 2011, det är ju 9 år sedan. Det är ju jättelänge. Vad var det för små grejer? Jag tänkte på hur fan jag kunde ha luggen på det sättet. Jag tänkte på att jag sjöng fel text. Gjorde du? Jajamän. Jag var ju jättenervös. Under Idol-auditionen. Sjöng du fel text? Jajamän. Nu vet ni.
men det var alltså, det är magiskt, det är jätteroligt och det är en resa jag är stolt över och en resa jag tycker har varit så här otrolig för att den har tagit mig där jag idag får göra det jag älskar mest av allt, ja. Musik. Ja, det är ju häftigt. Jag menar, du har haft en väldigt framgångsrik karriär, men det känns inte som att det är någon slump sett till din talang, om man får säga så. Men du, nu är du ju aktuell med en duett med Jill Johnson också, ja. Som heter Miles of Blue. Hur kommer det sig att ni samarbetar? Vi har en gemensam manager som för några år sedan introducerade oss ihopa. Ni borde testa att jobba. Och jag bara, yes, nu kör vi! Och så skrev vi några låtar bara och verkligen connectade musikaliskt. Och även om vi kommer från helt olika bakgrunder så var det bara så här, en häftig match. För det är lite mer, det är ju country där, en stor dos country. Absolut. Ja. Hur tar du till dig det? Jag älskar det. Ja. Jag är i Nashville och jobbar hela tiden nu. De senaste 2 åren har jag varit där över 4 gånger liksom, och bara fram och tillbaka och jobbat. Så det är jätteroligt. Och, nej, men sen började jag jobba med henne. Vi släppte några låtar på hennes EP där hon sjöng. Och sen, ja, sen så gjorde vi den här låten och då kändes det bara naturligt att jag skulle sjunga på den. Det bara blev så. Det bara passade liksom. Och kul att uppträda tillsammans också när man har samarbetat under en längre period också. Jätteroligt. Och nu så vet jag att du också jobbar på ett fullängdsalbum. Det var ju ett tag sedan du släppte Pieces 2013. Var det, va? det är ett tag sedan jag släppte album. Mm. Jag har ju släppt musik däremellan, men inget album. Så det ser jag verkligen fram emot nu att få göra och visa rent vart jag är i mitt liv. Musikaliskt och vad jag har att berätta för historier och hur det låter ljudmässigt liksom. Och kan du hinta om hur det kommer att låta? Jag vet att du skriver väldigt mycket musik. Du sitter väl på 70-80 låtar har jag läst någonstans. Ja, det är nu de jag har skrivit i Nashville. Sen skriver jag ju massa i Sverige såklart. Hela tiden. Många låtar sitter du på? Många låtar. Väldigt många låtar. Och är det svårt att välja ut vilka som ska vara med på ett album? Det är jättesvårt. För att av de 70 låtarna så gillar jag kanske 6 som jag känner så här. De här vill jag göra. Och då är jag bara i den processen att jag ska börja producera låtarna också. Så att det låter så bra som jag vill att det ska göra. Men en kul process. Älskar det. Låter det som. Älskar det. Och jag menar, nu när vi gick längs Memory Lane med dig så började du som väldigt ung och så var du i oerhört stort fokus under Melodifestivalen. Sen blev det lite tyst. Ja. Vad var det som hände där? Alltså han ju aldrig riktigt stannat tror jag. Utan jag körde hjärnet. Alltså sen, jag såg att ni hade bilder på mig när jag var i Hässleholm, liksom satt i pappas knä. Då, jag har alltid drömt om att få synas och höras och få spela och få sjunga. Och sen helt plötsligt fick jag göra det hela tiden varje dag. Och jag fick liksom synas väldigt mycket. Och det som hände med mig då, det var att jag kände att fokuset gick lite från varför vill jag göra det från början. Det vill säga göra musik och hitta kärnan i varför jag älskar att göra musik. Istället att då kontinuerligt att synas hela tiden och bara vara med i tv hela tiden. Eller du vet, göra grejer som kanske inte bara har med musik att göra. Mm. Och då gick jag tillbaka, tog flera steg tillbaka egentligen och bara började lära mig producera. Började från scratch i studion liksom. Men sen dess har jag ju liksom jobbat varje dag i studion. Så att det är så här, utvecklas hela tiden. Har du hittat balansen nu då? Ingen balans tyvärr. Ingen balans, vad menar du med det? Ja, men jag är keff på balans. Jag är jättekeff på balans och det har jag inga problem med att erkänna. Jag jobbar mycket och eller så vill jag inte göra något alls. Jag är allt eller inget. Liksom. Allt eller inget. Och nu känns det ändå som att du är lite allt eftersom du har många olika samarbeten igång på en och samma gång. Och sen det här nya, du och projektet som heter Oh Frank, ja. Där ni precis har släppt en singel, var bara för en vecka sedan. Mm. Och nu så ska ni faktiskt framföra ett litet smakprov här i studion. Och ni är ju två. Vi är två. Och du sitter en person här, gitarr bakom. Gitarr så bakom. Att vi ska vi kalla in din bandmedlem, va? Benjamin. Ben. Och han är alltså från Introduction. Han är från England och Frankrike, så han är en liten blandning. And now you're in Sweden, working with Robin. With Robin, yeah, it's. And how is that? It's amazing. I think it's a fantastic thing to do music with your friends, and what a better way to do it. You know, it's it's easy, which it should be, but it's a pleasure. Mm.
Som sagt, du är engelsk, fransk, engelsk, och nu så arbetar du tillsammans med Robin, precis. Och ni är aktuella med låten Schizophrenic. Ja, precis. And what's that song about? The idea is we're using it as a metaphor. We build, you know, a reality in order to fit into society, and we hide, you know, so many of our emotions, who we are. I think for us it was just this song where we wanted to like accept that. Exactly. We're all a little bit weird, we're all a little bit off sometimes, but that's just who we are. Exakt. Yeah. Och att vi är ärliga med våra känslor och vågar visa känslor. Vi gjorde även en video till det här där vi verkligen fick utmana oss själva och bara känna så mycket vi kunde, visa alla olika minspel av känslor och bara visa att det är okej att vara sårbar, det är okej att visa hur man mår. Så det, ett viktigt budskap. Viktigt budskap. Och nu så ska ni få köra live då. Are you ready to do this? Yep, let's do it. Första gången på TV, broder. Då kör vi. Okay. Told on what to think and how to act on this play. Then my decision stands for nothing if I don't play it again. Wanna break free, such a shame that I'm still standing at the same spot that I did yesterday. Feeling high, feeling low, but we don't let them know. Breathing out what we feel so we don't rock the boat. Think we're insane when we break, but it makes all of us. It's okay, we're a little bit schizophrenic, frenic, frenic. Oh, gud, vilken lyx att få sitta så här nära och höra båda era fantastiska röster och vilken schysst låt. Alltså. Tack. Verkligen. Vad roligt det här. Det var verkligen en speciell, a special thing. Right? Yeah, it's really special. This is the first time. First time. Yeah. Första gången. Vi skötte det alldeles utmärkt och så himla härligt att ha er här. Tack för den här fredagskänslan. Jag känner mig ju oerhört privilegierad som får sitta så här nära era begåvningar. Lycka till nu med allting och ta hand om er. Social distance.